Älskade. Vadå? Och gå. Tänk att vara lite reklam för sig själv. Stansas av en herre som plötsligt snur sig runt. Kommer bort till en och banker på. Unnskyld fröken, de har bara lyseblå pyjamas. Men jag syns att de är yndig som de är. Kan de tänka dem att gå på Bristol Night Spa, spisa ett par petit four med mig? Vi kan ta supén, shake lite i Palmehaven, nippa till en portvin och så gå till sängs. Tänk och promenera i sin lyseblå pyjamas och få den slags tillbud av en man. Jag kan se oss duver runt i nätters ville fest. Han lejer första svin och ber mig in som gäst. Tänk och kasta sin pyjamas på hotellets värse. Hör mannen stämmer själv sött. Värre helt alene utan pyjamas i en säng av svanedun. Och med den flotte herren som såg mig med på min lyseblå pyjamas. En eftermiddag på byn, där jag skulle ut och